Juan. Yeah. Guillermo. Yeah. Juan. Yeah. Toca. El bandoleón. Ok. De eso, yo tengo que ganar algo. Un poquitito de dinero. Y poquitito. Ok, no problema. Poquitito. Entonces, pagan para Juan y para mí por los babies. Yo tengo hijos. ¿No comprende? Hijos, chiquititos. Entonces, tengo que ganar Juan. Y yo te gané un poquito de money para comer mis hijos. Jaha. De antagligen så menar de att de inte vill ha mer betalt än de får så de klarar av att äta och ge barnen mat, va? Ja. Ustedes tienen hijos? Jo. Ja. Tienen hijos? Babies? Ja. Dos hijos. ¿Chiquititos o grandes? Grandes. Karin y Olle. ¿Cuánto? Dos. Ya me tomo. En one boy, boy. Ah, nietos tiene. Tiene nieto también. Si tienen más años que Colón, hermano. Boy, one girl. Dos nietos. O cuatro. O cinco. ¿Chiquititos? Cinco. Han garchado lo loco. Los hijos de él, todo. No, bebé, cuyo, vos. Cinco. Ven, mira los años que tienen, que no saben los hijos que tienen. Así que te imaginas que van a saber. Ellos la van a pasar bien, con poco dinero. Vos dale al bandoleón todo el día y yo le doy al auto. Pero está todo bien. Corriente. Corrientes. 348. Sí. Acá donde se bailaba el tango con las chicas y todo. Y después a la noche le rompían el culastrón a todos, en los cabarets, ¿viste? Y todas las minas, 4 puntos, 5 puntos, más no había, ¿no? Pero bueno, son cosas de la vida. No, así está por vega. Claro. O sea, bromsar, por favor, solde, lite grande. ¿Ustedes son matrimonios? ¿De cuánto llevan de casado? Fisca gente, hotel de Bueno, yo me casé 4 veces. Todo por esta ciudad que hay muchas chicas. Y hay que ponerle un puntaje. De 0 a 10. Yo me casé con todas 0. Horribles. No sirven para nada. Por eso sigo en Buenos Aires bailando el tango y viviendo la noche, paseando, disfrutando de mi ciudad. Och så håll i ratten med båda händerna. Nu vill jag inte se något på det hela. Jag tycker det går alldeles för fort. Jag tog förbannat med de dansar överallt. Märkligt, de tycker att det är så jävla roligt det här. De verkar ha roligt när de dansar. De här i alla fall. Mm. Han är äldre än där i vitkortan. Det är mer tryckare det. Ja, han dansar verkligen med stil tycker jag. Ja. La dos piernitas juntas. Gira, muy bien. Gira. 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 Y usted también. Eso ahí. Gira, gira, gira el coso. Ahí. Ahí. Tiene que girar. No, gira, gira. Gira ahí, eso. Claro, gira. Sin levantar la pierna. Eso. No, eso. Eso tiene que poder girar. Ahí. Ahí. Eso mismo, ahí. Ahí.
Ay, ay. Kniven fram. Ja, jag skulle ha tagit farväl av det faktiskt. Men han skakar inte. Anna, får jag välja dig? Ja, ja, ja. Okay. Nej, får jag välja dig? Han sa du inte. Jag kan inte, får jag välja. Ja, men ta det lugnt bara. Kan jag hålla boka då jag fick ta? Ja, okej. Okej. Ta det lugnt. Åh, vad gott. Åh, jävlar, vad slet det var. Det var fan vad slet det var. Va? Och vad gott det luktar. Jaha. Nå, ja, jag ger dig så skit. Och vänta till vi kommer hem. 10. 20. 30. 40. 50. 60. 70. 80. Nej, ta igen det. 8 och inte darra på handen, det var inte dåligt det. Hade jag vetat du har varit 8, vet jag fan om jag har gått in här. Jag nog stannade där ute. Dejé a la noche del casamiento. Ja, det behöver väl vara kring min ålder va? Sos un bacán. Men han är inte så skrivet. Un bacanazo sos. El rey de los bacanes. Como te dejé. Con la linda señora que bailamos el bachecito. Qué vueltita, ¿eh? Sí, no. Jag tycker att det här är roligt, annars skulle man ju för fan inte hålla på så här, va? Du tycker inte det är så skojigt, va? Ja, det
för att vi inte kan det. Nej, Nej, det var trist att vi inte hann lära oss. Men det ser så jävla enkelt ut. Ja, det gör ju det. Ser du inte det, va? Ja, jag ser. Fan, det är bara du gör så det. Så så gör jag så det, om du gör så det. Ja, så gör jag så det, va? Ja. Uno. No, está mal. Está mal, quiero que lo tenés que hacer bien. Vos no podés salir de vuelta con este pie. Vos tenés que salir con este pie acá, ahí. ¿Me entendés bien ahora cómo es? Uno, dos, tres, cuatro, cinco. Adelante. Seis, siete. Entendeme lo que te digo. Acá. Ahí. Ahí. Hacé la pausa y cambia de peso la pierna. Acá, venís acá. Uno. ¿Ves que el peso está acá? Dos. Ahí, hacé. Sí. ¿Por qué seguís caminando? En el siete hay que parar. En el siete hay que parar, en el siete. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete. Y sacar. No, está mal. Lo que tenés que agarrar con mucha calma, lo del tango. Mucha calma. Porque si no, el bobo, como decimos nosotros, explota. Porque el europeo no tiene esa sangre de tanguero. Entonces tardás mucho tiempo en poner posiciones de tango. Pero tenés que agarrarlo tranquilo. Tranquilo, tranquilo. El tango es sentimiento. El tango es el único sentimiento triste que se puede danzar, que se puede bailar. El maestro sabe, mañana otro poquito, pasado otro poquito. Poquito todos los días. Tranquilos. Si no, ping, pum, revienta. Está bien. Pero tenés que ir con tranquilidad. 50 años de casado, se te va a morir primero el pito que vos. Ah, no entendiste nada, pero 50 años juntos y se murió primero el pito. ¿Entendiste? A ver si se enferman en Buenos Aires. Es así. Si no, te va a dejar plantado. Nosotros. Nosotros en Buenos Aires decimos la mina te va a dejar plantada. Ese es el problema. Y 50 años casados. Ahora por bailar un tango van a tener... Se pelean, yo veo que ustedes se pelean porque no saca el tango. Deja el tango tranquilo, vos viví, porque el tango es vida, aunque sea sufrimiento, es vida. Det är ju benen för fan, det är inte kroppen, inte för du vrider det så att jag ramlar kull. Det är du som är fel. Nej! Du ska inte stiga så långt åt sidan, jag kommer ju inte förbi här. Det är inte bara jag som gör fel, fast du vill framhålla det. Vad gjorde jag Ja, men visst nej, gjorde du nej, så. Nej, ta dig häcken inte fan. Har jag väl gått så det någon gång? Snälla du, det har jag aldrig gjort. Har du glömt? Nej. Jaha, men jag har så svårt att följa dig i alla fall. Ja, jag har märkt en sak, Kerstin. Att när du dansar med andra, ja, då är du avslappnad. Och då följer du dem och då inordnar du det. Men med samma jag suger tag i dig, då suger du tag i mig. Och då rycker du med mig för fan, så jag håller på att ramla flera gånger. Har du inte märkt det? Va? Har du inte märkt det? Ja, jag tycker i alla fall att du dansar sämre nu än du gjorde innan vi for hit.
Som i Stockholm, där var det bättre. Ja, men det finns en förklaring till det. Det är för de har ju förvillat in. Den ena pedagogen han säger så, den andra pedagogen han säger så. Var fan, hur fan ska man då göra? Den ena säger att ja, du får inte gå bakåt. Den andra säger du ska gå åt sidan så ska du stanna. Den ena säger att du ska gå framåt och sen när du har gått framåt då får du inte gå framåt utan då måste du gå bakåt. Den andra säger du kan gärna gå framåt. Men fan, det är ju, men det är, vi snurrar ju huvudet, de vet ju inte vad de vill. Nu har du kommit med en jävla massa kommentarer. Är det något fel på mig eller vad är det? Ja, men du dansar ju Kiruna tango. Du vill inte lära dig argentinsk tango. Du känner ju mig så väl så då bör du väl, då kan du väl försöka hjälpa mig då istället för att försöka skälpa mig och komma med sådana jävla dumma kommentarer som du har kommit med. För det är ju, tror du att jag blir bättre att höra det då? Att det är lättare när du dansar med andra än när du dansar med mig? Tror du att jag tycker att det är lättare, va? Ja, men det ska du veta. Ja, men du behöver inte säga det. Ja, nu har jag sagt det. Det räcker om du tänker det. Och så tycker jag du är lite orättvis mot mig också. För du vet ju att jag har ju för fan dansat nästan hela mitt liv. Jag har inte dansat så mycket, men jag har i alla fall dansat och kunnat klara av både vals och foxtrot och tango på Kiruna vis. Slowfox, tryckare. Jag säger det, jag har dansat tango, brudarna brukar darra då, vet du om det? Ja, men du också. Det kanske har blivit för gamla för att darra fan, borta. Vet. Nunca me olvido, tenía un ranchito junto a un sausal, de cuya rama colgaba un nido, donde cantaba siempre un zorzal. La linda moza que yo tenía, enamorada de aquel zorzal, mirando el cielo, ahí me decía, ¿cuándo tendremos un nido igual? Mirando al cielo, ahí me decía, cuando tendremos un nido igual. Para quererte y vida para vivir.